välkomna. Vi är kanske lite några minuter försenade, men vad gör det när solen skiner och vi har samlat så här många i alla fall. Och trubaduren kom till slut. Vår fantastiska trubadur Christian Svensson ska spela och sjunga för oss under tiden majbålet går igång sen. Ja, det är så fantastiskt med applåder innan det börjar, va? Ja, så är det mig de applåderar. What is it, Johan? Wild boys. Hey, Johan. Det är också som kanske inte ens hade hört ordet pandemi. Eller ordet lockdown. Eller ordet statsepidemiolog. Visst är det så? Mina vänner, pandemin den visade på att vi människor, vi är en socialdemokratiska förening tillsammans med ABF i Malmö, hälsar er alla hjärtligt välkomna till 2022 års Valborgsmässofirande på Lindeborg, Svåvertorp. Och vi ger en stor applåd till Christian Svensson som ska sjunga och spela för oss. Och till Mats och Henrik som ska sätta igång bålet. Mycket nöje, varsågoda. Jag spelar här för och det är en sång på alla krigets dagar och om hur historien upprepar sig. Och det blir en sorglig ironi. Slår i varje ord när jag säger dig, min värld är fattig och min dag är död. När barnasinnet har berövats på sin glöd, då har ondskan den första i Sverige att agitera för allmän och lika rösträtt för både kvinnor och män. Och jag tänkte spela en egen sång om honom. Där man kan tänka sig att det är han som sitter och skriver brev hem till sin hustru från en av sina oändliga, eviga agitationsturnéer. Det är ungefär 1000. I runda slängar 1000 offentliga möten. Vi svenskar i exil, den där stora världen var likhet med landet. Hur är det då?